när vi tittar. Men idag så vill jag att du bara tittar på dig själv. Att den här predikan är till dig. Och inte till din granne eller till alla andra som du tycker uppför sig och säger så. Utan predikan ikväll är till dig. Okej? Okej? Okej. Det är bra. Någon har någon gång sagt att du kan vara den enda bibel som någon annan läser. Jag vet inte vem som har sagt det, men det ligger lite i det att människor som inte vet så mycket om tron, om Gud, om Jesus och allt det kanske inte plockar upp en bibel för att börja läsa vad det handlar om. Men ser en kristen och tittar och läser
kanske är den enda bibel som de läser. Paulus säger i Efeserbrevet 5 och 15, säger han så här: se alltså noga till hur ni lever, att ni inte lever som ovisa människor utan som visa. Se noga till hur ni lever. Reflekterar du över vad andra ser när de ser dig? Funderar du av vilken bild av tron, vilken bild av Jesus du strålar ut? Funderar du så ibland? Genom att bara människor ser dig, vad vill du att de ska se? Vi sa oss när vi hör sådana ord att se noga till hur ni lever, så blir det ytterligare tyngd vi lägger på oss. Ja, jag ska minsann bättra mig. Det är det där, ja, det är lite dåligt. Jag ska bli bättre. Och medan det är säkert det är sant att du bör säkert bli bättre på det ena och det andra, så har jag aldrig attraherats av en annan människas livsstil som är full av krav. Alltså som är full av en massa borde, som är full av en massa ska. Jag har aldrig blivit attraherad av en annans livsstil som är sådan. Där det bara är liksom någonting tungt över. Men jag borde, jag ska, jag... Kraven kväver livet. Jag har heller aldrig varit attraherad av en allvarlig livsstil där allting är så seriöst. Där man inte kan skämta bort någonting. Ja, men vi lever bara en gång, se till att vi gör det riktigt allvarligt. Jag har aldrig blivit attraherad av en sån tråkig och livsförnekande livsstil. Jag har heller aldrig varit attraherad när jag ser människors livsstilar som är självgjorda. Och som... ja, men jag ser ganska bra ut. Jag sköter mig ganska bra. Jag är en ganska bra kristen. Jag är duktig. Jag fixar allting. Men det ser man ju att det stämmer ju inte. Det ser man ju att... amen, även om du tycker det så ser jag ju igenom att du har ju också problem. Du har ju inte alltid rätt. Det är lätt att ta på sig en mask, hör ni vad jag säger? Det tänkte jag inte på. Det är snyggare utan, så tar jag. Jag är snyggare utan, ja, tack. Det är lite det som är poängen. Det är så lätt att leva med en mask istället för att leva äkta. Jag menar, vi vill ju visa en bra fasad. Om jag är den enda bibel någon annan läser, då vill jag ju att det ska se bra ut. Det ska ju vara en bra bibel de läser. Tjena, hej! Läget? Ja, tack för det. Jesus älskar dig. Kom till Jesus. Blir han inte lockade? Munnar rör sig. Ja, vem blir attraherad av våra masker? Men vad är en attraktiv livsstil då? Istället för masker, äkta människor. Äkta människor attraherar mig. Där allt inte är enkelt och smärtfritt. Att man får misslyckas. De människorna vågar man närma sig.
fria människor. Som är fria från alla tankar som trycker ner. Som är fria från vad folk säger och tycker och tänker. Och att man ska passa in i en box hit och en box dit. Som är fria från det. Yes. Sådana människor är attraherande, eller hur? Glädjefulla människor. Som samtidigt inte är för ytliga. Men där det finns en glädje. Ni vet, skratt och allvar hör ihop. Ett av råden som jag har fått i mitt liv som liksom ringer där bak hela tiden. Fick jag från en människa som jag inte känner. Jag träffade honom, eller ja, jag såg knappt han stod där uppe. Jag gick, det var i skolan i England, jag gick på gården, det var mörkt ute. Han tittade till och med ett fönster, så jag såg han knappt. Och han började liksom skämta och vi snackade och skämtade och skrattade åt allting. Och helt plötsligt så bara vänder han och ger mig ett, liksom, ett allvarligt tips. En allvarlig grej liksom. När det vände från den här glädjen till det allvarliga. Det där tipset är något av de bästa jag någonsin har fått. Men jag tror inte jag hade tagit åt mig så mycket om han hade varit allvarlig från början. Och tråkig, så att säga. Skratt och allvar hör ihop. Glada människor, de attraherar. Glada människor vill man vara runt. Som sprider en glädje istället för att sprida någonting negativt. Människor som är fyllda med trygghet och med frid. Hitta omständigheterna. Men människor som är fyllda med det här attraherar. Människor som är fyllda med kärlek. Både till sig själv och andra. Där det inte finns det här behovet av bekräftelse. Ödmjuka människor som ger andra utrymme. Och jag skrev lite av de här i fredags. När jag läste igenom det i morse så det här påminner mig om någonting. Det påminner mig om vad det står i Galaterbrevet 5, 22-23. Om andens frukt. Då står det så här att andens frukt däremot är kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trohet, mildhet och självbehärskning. Sådana människor vill man vara nära. Men det här med frukt, det är ju ingenting man bara kan liksom tvinga fram. Jag vet inte om jag har testat någon gång. Åh, nu ska jag få ett äpple. Äpple, äpple, äpple. Kom igen, äpple. Det funkar inte att tvinga fram, eller hur? Hur hårt man än tänker på ett äpple. Så kommer det inte växa ut ett äpple. De här grejerna, det står talas om att det är andens frukter. Det är inget man bara uppfostrar sig till. Utan det är en förvandling från insidan. En process. Ingenting som man blir tvingad till. Se noga till hur ni lever, sa Paulus. Den meningen ska inte få oss att bara liksom kämpa hårdare i oss själva. Vem orkar med det? Vem orkar med att ständigt vara som andra människor vill? Ja, nej, du tycker okej, okay, jag gör lite så. Ja. Och sen på toppen av det att man ska vara som man tror att Gud vill att man ska vara. Vem orkar med det? Att ständigt kämpa i oss själva. Att anpassa oss hit och dit. Men du vet, mitt i allt det här så hörs en röst som säger kom till Jesus.
Kom till Jesus. Jag vill visa er en sak. Vi människor är helt fenomenala på att skapa fantastiska grejer. Här, om ni ser, är en bro. En helt enormt vacker bro. Om vi tar nästa bild. Jag tror den är i Tyskland. Jag är inte säker. Här är en annan bro som det sprutar vatten på båda sidor om den. Och för mig att detta är i Sydkorea. Vattnet skiftar ibland färg. De lyser liksom upp det i olika färger. Helt enormt vackert. Vad har vi sen? Om ni ser, syns kanske lite dåligt, men det här är Dubai. Det är en helt enorm byggnad. Det är helt, de ska ju bara vara värre än alla andra. Och vad har vi mer? Har ni sett det här, tumavtrycket i en byggnad? Nu har jag glömt vad det var. Men ett tumavtryck i en byggnad. Ja. Och nästa kanske lite mörk bild, men det är från Rom. Gammal byggnad med statyer och vattenfall. Det är jättevackert. Här samlas massvis av folk varje kväll och bara hänger. Men så har vi ju då naturen. Alltså alla de här vackra sakerna som vi skapar, det är helt otroligt. Men så kommer man till naturen så ser man vackra skapelser. Vi är verkligen behov av en ny projektor för att det blir verkligen något. Vi tar nästa bild och ser om ni ser bättre. Delfiner som hoppar. Ta nästa bild. Något härligt vattenfall. Och nästa bild. Där. Detta är ett berg som heter Die Jungfrau. Nu glömmer jag om det är Österrike eller Schweiz. Jag fattar inte varför jag alltid glömmer bort det. Ja, nu kan jag låta den bilden vara kvar, den sista där. Här, det är inte jag som har tagit det fotot. Men jag har varit där. Och där talade Gud till mig. Jag hade varit och tågluffat med en kompis. Vi hade tågluffat i Italien, Milano och Rom. Jag tyckte Rom var helt fantastiskt. Alltså alla dessa gamla byggnader, alla dessa, det var så vackert. Alltså precis som England har en pub i varje hörn, vi har en pizzeria i varje hörn, så hade de liksom en vacker antik byggnad eller ett monument eller någonting i varje hörn. Och stenen var liksom inte så här grå och tråkig att det så gammal och mossa och allting sånt, utan väldigt vacker ljus sten. Så att ni som har varit i Rom kanske håller med att det är en otroligt vacker stad. Och vi åkte i Venedig och överallt, och sen kom vi hit. Vi var tvungna att åka en lift upp, vi bodde på ett vandrarhem. Första kvällen så gick vi ut och hade den här utsikten. Jag hade ingen aning om att detta var en väldigt känd bergstopp som heter Die Jungfrau och Jungfrun. Så låg vi där på en bänk och bara tog det lugnt och tittade. Och så var det som om Gud visade mig i Gamla Testamentet när han skapade världen. När han hade skapat naturen. Vet ni vad han sa om det då? Han sa att det var gott. Så skapade han djuren. Vet ni vad han sa när han hade gjort det?
För någon sa om det. Att det var gott. Och så när han hade skapat människan, vet ni vad han sa då? Han sa, och se, det är mycket gott. Och det var, jag bara fick en sån uppenbarelse av Gud som har präglat mig lite. Att, men, det vackraste i skapelsen du någonsin kan se. Tänk dig det vackraste du har sett. Om det så är en snöflinga eller bara det vackraste. I dig har Gud lagt ner något ännu vackrare. Någonting som är ännu mer betydelsefullt. I varenda människa. För mig blev det en sån wow. Det ändrade min syn lite. Det har format hur jag ser på mig själv. På Guds kärlek till mig. På Guds kärlek till andra människor. Sen finns det olika mycket som ligger över det vackra Gud har lagt ner oss. Men han har lagt ner någonting vackert i dig. Det är han som har skapat dig. Nu kan du få stänga ner. Reflekterar du någon gång på vilken reflektion av Gud du ger? Kolosserbrevet 3, 9-10 så står det så här att förstår du, ljug inte på varandra. Jag tycker det är härligt uttryckt att inte ljuga på varandra. Ni har ju klätt av er den gamla människan med hennes gärningar och klätt er i den nya människan som förnyas till rätt kunskap och blir en avbild av sin skapare. För några veckor sedan så var något annat som bara landade i mig. Det var inget nytt egentligen. Jag vet inte om ni också är med om det ibland. Man har egentligen hört det många gånger, men helt plötsligt så bara, går det en nivå djupare igen. Och det var också med det här att men vi är ju skapade i Guds avbild. Och därför så har du en sida av Gud att ge till andra. Alltid. Att du har någonting att ge. Att vi alla har någonting att ge. Vi är skapade i Guds avbild. Därför har vi alla någonting att ge och visa på vem Gud är till andra människor. Han vill visa sig själv genom dig. Och kanske inte minst när vi känner det minst. När jag gick igenom en jobbig period i mitt liv så hade jag en vän som sa till mig att hon var avundsjuk på mig. Alltså hon var inte avundsjuk på det jobbiga jag gick igenom. Men hon var avundsjuk på den tryggheten jag hade i Gud. Att det fanns en tacksamhet, ett hopp, en tro. Genom det. Helt enkelt var hon avundsjuk på vad Gud gjorde i mitt liv. Inte när jag var liksom som starkast, utan i den andra perioden. Liksom. När det var lite mer neråt. Hon har många gånger fått veta att det där finns till för henne också. Än så är hon inte redo att gå den vägen. Men jag hoppas och ber att det blir så. Men vi har bara denna chansen här på jorden att visa Guds kärlek. Den största tjänsten vi kan göra för alla andra människor. Innan vi tar dem här. När vi tar dem och hänger dem på korset.
och låter Gud få ta fram det han har skapat oss till. Du har någonting att ge, alltid, ständigt. Gud vill fylla dig med sin frukt. När människor ser dig, låt dem se Guds verk, inte ditt eget. Det finns ett annat bibelord som jag vill dela med er i Matteus 14. Matteus 14, vi kan börja från vers 14. När han, alltså Jesus, steg ur båten så fick han se en stor folkskara och han förbarmade sig över dem och botade de sjuka bland dem. Och kvällen kom lärjungarna fram till honom och sa: platsen här ligger ensligt till och det är redan sent. Sänd iväg folket så att de kan gå in i byarna och köpa sig mat. Jesus sa till dem: nej, de behöver inte gå härifrån. Ge ni dem att äta. Och de svarade: vi har bara 5 bröd och 2 fiskar här. Han sa: hämta hit dem till mig. Sen befallde han folket att slå sig ner i gräset. Och han tog de 5 bröden och de 2 fiskarna. Såg upp mot himlen, tackade Gud, bröt bröden och gav dem till lärjungarna. Och de gav det till folket. Alla åt och blev mätta. Och lärjungarna plockade upp de överblivna styckena, 12 korgar fulla. De som hade ätit var omkring 5000 män, förutom kvinnor och barn. När Gud säger att du har någonting att ge, så är det ibland en väldigt stor utmaning. Och det behövs någonting övernaturligt. Vadå någonting att ge? Det är helt omöjligt. Vad har jag att ge? Vad skulle det vara? Ja, just det där som du tycker är otillräckligt. Som inte räcker. Det vill Gud att du ska ge. För att hans kraft ska göra resten. För att det inte ska vara vår kraft, utan hans kraft. Det där som är otillräckligt, det vill han att du ska ge. Jag känner personligen ofta att jag är otillräcklig. Att jag inte räcker till. Men jag har bestämt mig för att det jag har, det ger jag till Gud. Och sen får han göra resten. Det är inte upp till mig. Det är inte upp till mig att frälsa hela Örkelljunga. Men jag kan göra och ge det jag har som jag tycker är otillräckligt. Så kan Gud göra det mer än tillräckligt. När andra ser på dig, på mig, så tror jag det är vår önskan, vår längtan att de ska kunna säga att ja, men jag vill ha det du har. Vi kan säga: men ja, det kan du få också. Kom, vi går till Jesus tillsammans. Reflekterar du över din reflektion? Alltså, det här med tron, det funkar inte bara att det är någonting här uppe. Det funkar inte bara att det är någonting i teorin. Utan det behöver få bli en verklighet. Och det är inte bara en verklighet där vi anstränger oss så mycket för att bli några vi egentligen inte är. Men att det får bli någonting som för oss ner på knä. Och be Gud förvandla mig, ta mitt liv, gör det du vill. Låt mig få vara din tjänare, låt mig få vara din tjänarinna idag, imorgon och för evigt. Jag har inte mycket, men det jag har, det ger jag. Du vet, Gud vill sätta dig fri. Han vill sätta dig fri från varenda tanke som låser fast dig. För varenda grej som vill få dig att vara i en box. Som vill stänga in dig. För
från all bitterhet. Från alla ord som folk har talat ut över dig. Han vill sätta dig fri. För han har inte skapat dig så. Han har inte skapat dig så. Han har skapat dig att vara fri. Han har skapat dig att vara fri. Att bara vara den du är. Och det kommer att vara olika från alla andra. Han har skapat dig till att vara den du är. Låt han få ta fram det i dig. Låt inte tron bara få vara någonting här uppe. Var inte så envis att du bara håller fast vid det. Gud är god, han kommer aldrig skada dig. Han kommer aldrig göra dig till åtlöje. Han älskar dig så otroligt mycket. Han bara längtar efter att få se alla hans barn fria. Han längtar efter det. Han bara säger kom. Kom till mig. Vi tar den här resan ihop. Allt är inte perfekt. Allt kommer inte vara något perfekt. Men du har någonting att ge. Varenda dag. Varenda dag har du någonting att ge. Kanske du ser någon och tänker att men den människan behöver verkligen möta Gud. Så säger kanske Gud till dig att men, ger du den någonting? Kanske det är din tur att be för den personen idag. Om du ser någon och du bara känner att men, den här människan behöver Guds kärlek. Kanske idag i den stunden du ska visa Guds kärlek till den personen. Att Gud vill visa sin kärlek genom dig. Du har någonting att ge. Alltid. Jesus kallar på oss. Kom. Kallar på oss. Kom. Lägg ner våra masker. Lägg ner din mask. Kom du som kämpar i din egen kraft. Kom till Jesus. Amen.